Det här är världens första koldioxidnegativa radioreklam. Det är... är därför jag pratar på inandning om du undrar. Utandningsluften går... rakt in i en mojäng som binder koldioxiden. Jag vet inte... hur det funkar, men att det är bra, det vet jag. Precis. Som 100% förnybar kraft från Skellefteå kraft. Om alla hade 100% förnybar kraft skulle jag inte behöva prata så här. Så klicka gärna hem. 100% förnybar kraft, du också. För jag vet inte hur mycket mer jag kan klara. Skellefteå kraft.